Min mamma uppfostrar mig inte till en tjuv, till en som ständigt ljuder fast han svär på Gud, till en som tjänar alla sina pengar illegalt och ser han är hederlig i sitt inre jag. En som blir girig, börjar ta genvägar, är aldrig sig själv från måndag till fredag. Hon uppfostrar mig inte till att bli kriminell, fly från sanningen för att äta piller jämt, vara bäng bäng, sälja släng släng, fly från bängen och komma hem sen. Ljusen tändes för denna ängel, Gud sänder henne, henne hem hem.